Ja, då var man på Årsta. Dags att besöka Hammarby. Just idag känner jag mig stark. Kan bli ett kontrakt idag. Bra känsla. Vi får hoppas. Yes, då är vi nere på Årsta. Jag ska vara med och träna med Hammarby. Tjena, grabbar. Tjena. Här är det, man äter frukost, man käkar lunch. Vi testar och pratar lite med Nahir. Tjena, Nahir. Tjena, tjena, vännen. Hur läget? Det är lugnt, hallå. Det är bra, det är bra. Hur viktigt är det med att man har frukost tillsammans så här innan träningarna? För mig tycker jag det är jätteviktigt. Det är bra för gruppen. Man surrar lite innan träning och skapar lite glädje och skapar gruppen. Så tycker det är bra. Kläder då? Var man är det någonstans? Vi går till chefen här i Biten och hämtar dem. Biten? Tjena, Biten! Tjena, välkommen! Tackar, tackar. Jag skulle gärna vilja ha lite kläder att träna i. Får du ta nummer 3 här då? 3? Egentligen skulle du bara behöva shorts för du ska ju springa det varmt. Jag tar gärna så mycket som möjligt. Fast shorts kan räcka kanske. Aha, så går man en bit upp till omklädningsrummet. Det här är det jobbiga med allt, den här backen. Uppvärmning till träningen. Det här är det jobbiga, ja. Precis. Här hänger vi. Tjena, boys, tjena. Har ni någon sån här benskyddstvång på träningen? Nu ska inte jag... Det är ett jävligt sjukt nummer på mig. Alltså. Du tar mitt nummer istället för fan. Nej, jag är ingen tia faktiskt. Alla kläder på. Det känns jäkligt bra. Jag är tokladdad. Nu är det dags att gå ut och visa lite kvalitet. Vänd upp, vänd upp, vänd upp. Bra. Då kör vi! Jag kom på tre. Håll du. Åh fy fan. Nej fy fan, nu börjar jag ta slut. Jag är väldigt trött, men det här är jättefint kombinationsspel. Speciellt här uppe på topp. Att det går på ett tillslag, stick igenom och mycket avslut. Perfekt träning för Hammarby och jag är trött. Jag utmanar Nahir Besara i en frisparkstävling. Fina gubbar som står där. Hopp för målet, en kanonmålvakt som kommer göra allt han kan för att stoppa bollarna. Den som gör mål först vinner, men båda har givetvis chansen att skjuta. Nahir är yngst, han börjar. Ja. Det där, ingen frisk kille, det är du. Nej! Nej! Bra hopp! Härlig tv-räddning. Vilken jävla kung jag är, alltså. Den är ju skitviktig ju. Åh, vad skönt. Fy fan, vad skönt. Så jävla skönt, du. Så jävla skönt. Vi bjuds på tortilla. Lite köttfärs och lite blandning. Kanon. Fylla på med lite fina grejer. Jättebra. Nu kommer vi ha ett nytt pass i eftermiddag med styrkan, med Claes Hellgren. Berätta, vad innebär det? Vi vill ju spela den moderna fotbollen och utveckla den och ha den här tuffa, hårda tempot i spelet. Och den här träningen vi gör med Claes Hellgren nu på eftermiddagen är ju för att först och främst förebygga mot skador och sen att kunna bli ännu starkare och kunna utveckla det vi tränar på i stort sett varje dag med Nanne. Och så, ja! Bra! Killarna kanske inte tycker det är världens roligaste, men när man tar ett till tävlingen, då blir det helt plötsligt roligt. Och då tar man i det där lilla extra, så ett smart drag att man har just i tävlingsmomentet i det.
Fy fan vad bra du har gjort, Stefan. Ja, jag vet, det här är inte lätt. Ja, det är bra, Daniel. Och så är vi då. Så kom igen. Nej, det är inte. Det ska du fan ha. Bra gjort. Det sista hindret klarar jag inte. Men rätt stolt är att jag klarar fram till sista. Så lite tryck är det kvar i gubben. Ja! Yeah! Det är bra. Du vet ju själv som fotbollsspelare att tempo styrs lika mycket av passar som det gör av löpningar. Men vi ska aldrig fallera på att vi inte har tränat att kunna tåla de löpningarna. Liksom. Och det är lite skillnad mot att springa i skogen. Det var inte långt ifrån nu. Ja, häftigt. Någonting man gör i Hammarby är att man badar isbad efter. Jag får ju ta och se det dit jag kommer och slänga mig i det iskalla vattnet. Då ska vi se om jag kan lyckas få ett kontrakt här med Hammarby. Vi kollar läget. Patrik? Nej. Men... Nej. Nej.